TV4-profilen Lulu Carter öppnar upp om sina drogerfarenheter i podcasten Tankar med. Och när Expressen når henne vill hon betona att hon är nykter idag och inte använder droger. Lulu Carter berättar också om hur svårt hon har för att inte vara otrogen. Och i podcasten säger hon att hon tycker det är så spännande med livet.